att låta dem mata oss som små fågelungar. Utan istället skulle vi ta fram vår entreprenörssjäl, vår frihetssjäl och också leva det fullt ut. Jag tänker på invandrarkvinnorna som erbjuds föräldraförsäkring och vårdnadsbidrag och på grund av det tvingas stanna hemma och inte få ett jobb. Och deras barn får heller inte börja i förskola. Det här är ett bidrag som man inte har bett om, utan man har velat ha ett jobb. Jag tänker på alla välutbildade läkare, ingenjörer, tekniker och andra som inte får sina utbildningar validerade. Vi behöver alla de här. Men de får inte utbildningar validerade, man får dem inte godkända och man tvingas leva på bidrag. Jag tänker på alla de här ungdomarna som inte får godkända kunskaper från skolan. Som naturligtvis inte heller därmed kan få ett jobb. Och som är otroligt lätt rekryterade till kriminalitet. Låt oss vara ärliga. Vi har svikit våra invandrare. Alla får inte bidra. Alla är inte välkomnade i Sverige. Och god vilja och omhändertagande har blivit svaret när de har frågat efter ett hederligt jobb. Och tänk er själva. Det är klart att vi måste se över hur vi validerar den kunskap som kommer till Sverige. Det är klart att vi måste möta alla de entreprenörer som vill starta och driva företag så att det är möjligt att göra det i Sverige. Men det är också klart att våra svenska arbetsgivare, både privata och offentliga arbetsgivare, måste bli bättre på att anställa människor med utländsk bakgrund. Vänner, det är invandrarna som bär upp välfärdens kärna. Ge en annan bild av vad invandringen är. Vi har ju bara varann. Vi är ju bara människor. Låt oss fundera en stund över de positiva orden vi kan hitta. Jag hittar kreativitet. Jag hittar kunskap. Jag hittar omtanke. Jag hittar entreprenörskap. Jag hittar en okuvlig vilja och ett okuvligt engagemang. Det är de orden vi ska beskriva. Det är de orden vi ska använda. Jag vill att vi ska bygga nybyggarlandet Sverige. Tänk om vi stod här och sa så här: välkommen till Sverige. Det här är ett land där vi välkomnar människor från olika delar av världen. Vi vill att ni ska bidra. Vi vill att ni ska starta företag. Vi vill att ni ska jobba. Vi vill att ni ska vara med och bygga framtiden Sverige. Låt oss bygga nybyggarlandet Sverige och välkomna de som vill komma hit. Och jag har alltid försökt att vara sann emot mina värderingar som jag har fått utav naturligtvis min mamma och pappa och mina släktingar. Och det är de värderingarna som har burit mitt engagemang. Invandringspolitiken skulle jag säga är vårt största misslyckande. Men invandringen är också vår största möjlighet till framgång.